Klockan har nu blivit 7:05 och jag är redan på väg. Jag spenderade natten i vindskyddet, Agusa, och det var en väldigt varm natt. Men bekvämlighetsmässigt föredrar jag definitivt att sova i hammocken. Det här var väldigt, väldigt hårt, men nu hade jag bara en centimeters liggunderlag. Så ska jag sova i vindskydd fler gånger så får jag ta en lite tjockare uppblåsbart liggunderlag. Temperaturen är väldigt, väldigt hög. Är det seriöst man vant mig vid kyla? Ja, det känns väldigt, väldigt, väldigt varmt. Och det är så skönt. Det har ju underlättat att komma igång nu. Så jag steg upp ungefär 5 i 6. Och ja, lite tid har jag väl sparat jämfört med att sova i hammocken. Men det rör sig kanske om 10 minuter, en kvart, något sånt. Så det är ingen enorm tidsskillnad. Den största skillnaden är väl att det kanske är lite bekvämare just på morgonen att sova i ett vindskydd. Man behöver inte tänka så mycket på vad man stoppar prylarna, utan man har koll på den automatiskt. Det är rätt så fint sträcka nu. Det ser ut. Så jag kommer återkomma när jag ser något mer intressant. Man funderar på varför det här stället, den här leden, heter Ås till Åsleden. Och varför jag är på slutet nu, så är det bara att kolla här. Ser ni? Det är mark ner där. Och mark ner där. Jag går alltså på en ås. På Ås till Åsleden. Det är inte bara så att jag har vant mig vid värmen. Det är faktiskt så att det är riktigt varmt. Nu har jag dessutom fått ta med min underställströja. Jag passade på att kolla på min termometer. Och den visade 18 grader. Och ja, det är faktiskt inte helt omöjligt. Det är den 2 november idag. Någonting är knasigt. Vi går en hel del upp för här. Jag mötte precis en kvinna som var ute och gick med sin hund. Och hon berättade att hennes termometer hade visat 13 grader när hon gick hemifrån. Och det kan nog mycket väl stämma att det är 13 grader. Det är otroligt varmt i alla fall. Hade jag kunnat så hade jag kanske i alla fall tagit och bytt om till shorts. Det är riktigt varmt att gå. Jag har knäppt upp skjortan rätt så mycket. Och här är man uppkavlade. Men det är ändå väldigt... Det är ju skönt. Jag har ju haft nätter där jag har frusit och dagar då det har varit kallt direkt när jag har stannat. Och en sån dag är det inte idag. Och det är härligt. Det finns två saker som är otroligt rogivande. Det ena, det har jag visat tidigare, en eld. Och det andra är sånt här. En stilla bäck som flyter fram. Oavbrutet rör sig vattnet. Kommer fram till stället som heter Drakamöllan. Och så här ser skylten ut. Oh, lite grann så här ser landskapet ut just nu på väg in i naturreservatet. Och det har gått hit så har det väldigt häftigt landskap. Och väldigt, väldigt lättgånget. Och det är skönt, jag har ju en tid att passa idag. Det här landskapet är riktigt, riktigt häftigt. Kolla bara. Det ska bevaras för att vara ett ålderomligt odlingslandskap. Och det är väldigt häftigt faktiskt. Så att man får se mycket. Nu har jag passerat Drakamöllan och har ni möjlighet så besök det. Det är sjukt häftigt landskap. Mötte precis två personer som skulle göra rundslingan via Agusa och sen fortsätta därifrån tillbaka till Brösarp. Och de saknade karta och jag har bara uppskattningsvis en timme kvar att gå.
Och de verkar inte vara så vana vandrare. Så de fick min karta helt enkelt. Man ska tänka på säkerheten även om det är skogsvandring det här. Jag hade hoppats på att leden skulle passera Brösarp som är min slutdestination. Men det gjorde den inte, i alla fall inte samhället Brösarp. Så jag har fått gå ut på en väg nu. Och är på väg till busstation. Och det är inte så trevligt att gå efter en väg. Klockan har hunnit bli 11:25 och jag har precis kommit fram till Brösarps bussterminal. Det var en intensiv vandring idag. Jag startade vid 7 och är framme nu vid avrundat 11:30. Så det har gått snabbt idag, men det har varit skönt också. Skönt att vara framme. Och det är skönt att ta en dusch. Så nu ska jag kolla om jag ska åka med första bussen till Simrishamn eller om jag ska vänta med till nästa. Ja. Näst troligt så tar jag åker redan nu och hoppas på att jag kan hitta lite matmöjligheter i Simrishamn. Det hade varit gött.